I Lund har alla kommunala förskolor förskolebibliotek. I samarbete med bibliotekarier från folkbiblioteken uppmuntras barnens lust till böcker, läsande och lärande. Men vi vill gärna att barnen ska få läsa hemma också. Och för att göra det enklare för er i familjen finns det på förskolan bokpåsar att låna hem. Kanske hittar ni någon ny favorit som ni annars inte skulle ha valt. Eller någon bok om ett ämne som ni inte tänkt på att läsa om. Förskolan kan också erbjuda böcker på flera olika språk så att barnen kan få läsa på just det språk som ligger familjen närmast. Fråga förskolepersonalen hur lång lånetid ni har på just er förskola och hur lånet av påsen ska noteras. Naturligtvis är ni rädda om böckerna i påsen, men om någon bok försvinner eller går sönder så kostar det er ingenting. Men det är bra om ni talar om det för förskolepersonalen och framförallt stryk den borttagna boken på boklistan som sitter fast på påsen. Genom högläsning och genom att samtala kring texter och bilder kan vi väcka läslust hos våra barn. Och just de där samtalen är viktiga. För barnens språk utvecklas framförallt när de får prata med andra. När de får berätta om vad de har varit med om och testa olika uttryck. Men ibland kan det också vara skönt att få tankarna formulerade av någon annan. Och här kan berättelser, i olika former och olika medier, vara en fin hjälp. Om ett barn är orolig för någonting och behöver hjälp att uttrycka sina känslor, till exempel. Men det kan ju också vara så att ni vill uppleva ett härligt äventyr. Ja, och någon gång kanske ni behöver receptet på pannkakor. Allt det här finns i böckernas fantastiska värld. Och vill ni läsa mer? Om ni vill få fler boktips som passar just er familj, både barn och vuxna. Eller om ni vill delta i program och aktiviteter så är ni varmt välkomna till alla våra folkbibliotek runt om i Lund.